Allesammans, hoppas att ni mår jättebra. Jag mår i alla fall hyfsat bra, vi är ganska mycket i skolan tyvärr, men det börjar närma sig sommarlov så det är ju toppen. Ja, det här blir väl inte som en vanlig video utan jag tänkte göra en liten uppdatering om mitt liv, typ vad som händer just nu, så här, en liten vlogg, pratvlogg, vi kallar det pratvlogg. Ja, men lite vad som händer och vad jag har gjort och kommande veckorna och sådär. Jag förstår att många av er kanske reagerar på mitt hår. Vad har hänt? Ja, det är rosa dip dye. Jag var på en studentskiva i söndags. Och där skulle man vara, så här kommer du aldrig mer se mig igen, var temat. Och då tänkte jag, ha knallrosa dip dye. Men det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Men jag använde mig i alla fall av den här färgen. La Rich Directions heter den här. Och jag följde inte instruktionerna ordentligt. Jag hade fått den här av min kompis Mona, eller fått låna den här av min kompis Mona som är jätteduktig på hårfärg och allting. Men jag hade inte följt instruktionerna tillräckligt bra så det blev inte som jag hade tänkt mig. Så alla som var där på studentfesten var liksom, vänta, vad har du klätt ut det till typ? Och jag bara, mitt hår skulle vara knallrosa eller halvknallrosa hår. Jag trodde att det skulle bli mer rosa helt enkelt. Men, nu ser jag i alla fall lite mer. Det syns mer nu, några dagar efter, än vad det gjorde i söndags när jag verkligen skulle på skiva. Konstigt, ja. Men nog om mitt hår. Guldtuben. Ja, jag var ju där. Först på Grönan var vi där, vi splay där. Och hade så himla kul tillsammans. Vi fick åka karusell i en timme själva. På hela, alltså hela Gröna Lund för oss själva. Alltså det var ju helt... Alltså det var typ det häftigaste man var med om. Alltså det har man ju såhär drömt om. Få ett helt liksom nyhetsfält för sig själv. Alltså det är så här. Det är galet. Men väldigt kul var det. Och sen vid 11-tiden släppte de in alla fans. Så här, sprang in skitsöta. Och så hade ju flera stycken i display fanträffar. Ni skulle ha sett köerna. Alltså, sjuka köer. Eller några av er kanske var där. Men jag träffade på så himla, himla många söta följare och alltså det bara värmer mitt hjärta så himla mycket för att, och det betyder så himla mycket när folk kommer fram så där och berättar att man, att det är som ett bevis på att det man gör är bra liksom typ. Ja förresten, obäddad säng. Jag kände mig, det blir en pratvlogg, då behöver inte allt vara så himla perfekt, eller hur? Men i alla fall så, alltså det betyder så himla mycket att ni kom fram och pratade och tog bilder och allting. Och ni får jättegärna mejla mig de bilderna till min hotmail-adress, eller min mailadress, josefines.se@hotmail.com. Så blir jag jätteglad för att jag sparar ner alla bilder och sparar en mapp. Så jag kan kolla när jag är lite ledsen och sådär så blir jag glad igen. Men som sagt så tack till alla som kom fram. Sen var det ju YouTube-galan då. Guldtuben. Jag var ju inte nominerad men själva grejen att gå på gala sådär. Alltså det är en väldigt häftig känsla. Och den häftigaste känslan var att gå på röda mattan. Det sjukaste jag varit med om. Alltså... Har man inte drömt om att gå på röda mattan så går jag på röda mattan och folk vill ta bilder med mig och jag får skriva autograf. Alltså det är så här, det är galet bara. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara för det, men det var verkligen den häftigaste känslan i mitt liv. Jag tror det var min bästa dag, alltså en av de bästa dagarna i mitt liv faktiskt. För att, ja, det är så sjukt allting bara. Man hänger knappt med. Och sen var galan, det var jättekul, jag träffade på så mycket trevliga youtubers och ja, hade en så himla rolig dag där på Grönan. Grönan och sen på Kina teatern då, där jag också träffade på massa av er. Ja, vad är det mer som händer i mitt liv? Det börjar närma sig sommarlov. En månad kvar, det är bara att hålla ut nu, jag känner det. Alltså, nu börjar jag verkligen tappa lusten för att plugga, alltså det är... Ja, nej, jag har ingen lust kvar att plugga liksom. Det blir liksom, jag skjuter upp allt i sista kvällen, även om jag gör det annars också, men nu blir det ännu mer så här i sista sekunden man gör saker. Så jag känner min hjärna behöver ta sommarlov. Mm, jag känner det.
Och vad är det mer som händer runt omkring mig just nu då? Ja, det är inte så jättemycket. Vi har massa nationella prov i matte. Och jag kommer snart göra mitt sista matteprov, fattar ni? Någonsin, för jag har inte valt matte till i trean. Och jag hoppas verkligen, håller tummarna att jag får godkänt. Då slipper jag sommarskola. Håll tummarna för mig, snälla. Det skulle vara så skönt att slippa gå sommarskola i matte. För matte är verkligen det värsta ämnet jag vet. Och det ska bli så skönt att slippa det sen. Ja, vad är det mer som händer i mitt liv? Ja, det känns så sjukt att 96-orna tar studenten. De som alltid bara varit ett år äldre än mig. Eller fortfarande är ett år äldre. Ska de springa ut där från, alltså från skolan liksom, med studentmössor och allt? Alltså det är så sjukt. Och så nästa år är det jag som springer ut där och bara... aldrig mer skola. Nej, men jag har lite panik över tiden. Jag vill hinna med så mycket grejer och i sommar. Och ja, vi kan prata lite om sommaren. Gud, det blir så himla rörigt i den här videon. Jag vet inte, jag hade ingen direkt så här plan på hur jag skulle prata, men jag bara babblar på lite. Sommar har jag lite planer. Bland annat Turkiet med familjen. Bodrum ska vi åka till som vi var i förra året också. Alltså... bästa staden i Turkiet vi har varit i. Vi har varit både i Alanya och Side också, men nu ska vi till Bodrum igen som vi var förra året. Och vi åker på midsommardagen. Ska bli så himla, himla skönt. Och taggad på det. Sen lite konserter i sommar. Sam Smith och Snoop Dogg kommer här till Uppsala i juli. Sen ska jag förmodligen åka till Göteborg med mina kompisar. Det är inte 100% säkert än, men jag hoppas på det. Annars får vi hitta på något annat roligt. Och sen så hoppas jag verkligen att det blir fint väder i sommar. Alltså förra sommaren var ju helt amazing. Alltså vädret var ju så här. Alltså det var ju sjukt bra. Och jag hoppas verkligen att det blir det i år också. I alla fall så känns det ju skönt att man har Turkiet bokat, för då vet man att man får en vecka sommar i alla fall. För här hemma i Sverige vet man ju inte det. Men vi håller tummarna för det i alla fall. Så ni får jättegärna skriva vad ni ska göra i sommar, för det skulle vara jättekul för mig att veta. Ja, jag har inte så mycket mer jag vill prata om än att just nu är livet lite stressigt, fått massa finnar på grund av stress och för lite sömn. Ja, och det resulterar ju till dålig hy när man inte får tillräckligt med sömn. Och jag har inte fått det. Jag minns knappt en natt när jag sov. Alltså hela natten typ. För att det är så himla mycket just nu. I både privatliv och i skolan. Och ja, ni förstår vad jag menar. För det är så himla mycket som händer just nu. Och ja. Men, hoppas att ni får en fantastiskt bra dag. Och som sagt så får ni gärna kommentera vad ni ska göra i sommar. Eller vad ni har för planer i alla fall. Så hörs vi i nästa video. Puss och kram! Och ännu en gång, tack till alla som kom fram i Stockholm. Ni är